Apropå måtta, vem är den där måtta man ska dricka med? Drick med måtta. Vem är måtta? Här, en skål på den. En åtta. Så sitter på en potta. Här. Så. Skål. Vi måste ha bra videomaterial. Ni får väl fan säga någonting också. Ska vi ställa upp oss? Ja. Välkomna till Kreta. Stockholm är typ 2 grader snö, Bruksvallarna -3 snö, Kreta plus 27 sol. Svårt val. Hejdå! Bra. Jävla gött väder då. Åh vad gött! Oliver. Oliver. Feta. Feta for the win. Alltså för fan bara. Bara äta feta och sådär. Men den var inte torr. Den där var ur. Ja, men alltså det var absolut. LCHF. Kanske. Det var den godaste feta jag ätit. Den var så riktigt. Low carb, high goat. Men jag vill inte ha en sån stor. Jag vill ha en mindre. Jag tar den. Fy fan. Ta för dig. Jag kommer inte äta upp. Hello. Elefonisi, is this the right way? Yes. It is, okay. Yes, but it's not good. It's quite bad, or? Det är riktigt grej. Stupid Swedes. What? Vart åker vi? Vart åker vi? Elefonisi? Yeah. Yes. Yeah. We don't understand the Greek. Okay. Buta, Elos. Elos. Ah, είναι όλος άσφαλτος. Άσφαλτος. Ναι, από εκεί όμως, όχι από εδώ. Από εκεί. Den är klassisk. Filmar du?